Yes, då önskar jag en god kväll och hoppas att vi har fått in ganska många som har anmält sig här. Det börjar rulla på med deltagare och jag tänkte bara kort presentera lite grann vem jag är innan vi kör igång med utbildningen i sig. Jag heter Martin Möller och jobbar på Upplands Fotbollsförbund som tjänsteperson inom spelarutbildning och skola framför allt, men jag håller också i en del tränarutbildningar och projekt. Så att det här är ju en del av ett projekt som vi kommer köra i Uppland under 2021. Och som ni förstår så är det här inte riktigt som vi vill ha det egentligen, utan vi vill gärna vara ute i föreningarna och besöka er och ha de här spelformsutbildningarna där vi möts. Men som läget är just nu så är det här det sättet som vi känner att vi kan ändå få så bra utbildning som möjligt till er. Som sagt, det är en del av ett projekt vi ska köra. Innan vi börjar med spelformsutbildningen i Modi ska jag bara kort berätta om fotbollslyftet då, som vi kommer köra under 2021. Det finns ett syfte med det, att fler barn och ungdomar ska spela fotboll längre. Vi vill då skapa och stödja fler bra utbildningsmiljöer, så att vi kan stödja fler föreningarna att få till sin utbildningsmiljö ute, inte bara tränutbildningar här i Uppsala och sen skicka ut tränarna utan stöd i föreningen, utan vi hoppas på att kunna följa upp och hjälpa tränarna i föreningen också. Vi vill höja spelarnas individuella färdigheter men också skapa lite kännedom då om laget och kollektiva metoder och referensramar. Och vi får många frågor kring när vi har våra öppna träningar sedan i 15 års ålder, vad man vill att spelarna ska kunna och vad man ska träna på. Och då är det här en del i hur vi ska kunna hjälpa till med att kanske komma med lite tips och stöd och råd i 13-14 års ålder här i 9 mot 9-spelet. Och sen rekrytera och behålla fler tränare, ledare och få fler att gå de tränutbildningarna som vi ordnar och de tränutbildningarna som finns kopplade till Svenska Fotbollförbundet. De aktiviteter som vi kommer att ha i det här projektet är då spelformsutbildningen som är nu, och det är en spelformsutbildning som ser någorlunda likadan ut i vanliga fall oavsett var man befinner sig i Sverige. Det är en spelformsutbildning som är för nationella spelformer, det vill säga att vi har idag samma spelformer över hela landet. Och det är den som vi kommer köra här nu alldeles strax. Sen nästa del i det här så är det också en teoretisk del som vi kör under våren, och det är då en fortbildning kopplat till spelares färdigheter i spelets skeden. Lite grann kommer vi komma till det längre fram idag också när vi pratar om spelets skeden. Och lite lagets arbetssätt, hur vi vill förmedla hur vi i Uppland kanske kan tipsa om hur vi vill spela fotboll. Det sker digitalt 28 april och det är riktat mot tränare, och det är möjlighet till då att anmäla sig till den delen efter den här delen, så vi kommer skicka ut möjligheter till att anmäla sig där. Så det är ingen anmälan som har gått ut eller som finns ute nu, utan den kommer ni få information om i ett mejl från mig efter den här utbildningen är genomförd. Sen är ambitionen, om allt går som det ska, att under hösten mötas ute i verkligheten. Det vill säga att vi kan få till ett antal fotbollspass ute i föreningarna. Jag har skrivit 3-5 stycken och det beror givetvis lite grann på när vi kan komma igång med det här. Men då är tanken att i de lite större föreningarna kanske man har flera lag i ålderskullarna. Där kanske vi har en isolerad verksamhet för den föreningen, men kanske där på mindre orter och mindre lag så kan vi slå ihop några föreningar för att då kunna få bra träningsgrupper och flera ledare på plats samtidigt. Men vår målsättning är att vi kommer ut då och med lite tips och tricks kring fotbollspassen då. Och sen ska vi avsluta under hösten, och det är samma sak där. Vi hoppas att vi kan få möjlighet att gå och titta på fotboll live,
och då besöka en allsvensk match eller elitettan match, och mer information kommer om det. Där då både tränare och spelare får möjlighet att kanske då träffa, lyssna på tränare, någon spelare inför match eller kopplat till matchen. Så att vi får möjlighet att se, så att säga, fotboll live också. Så är tanken med fotbollslyftet 2021. Det jag nu önskar är att ni har någon slags möjlighet till att anteckna under kvällen här. Det kommer komma upp några saker där ni kommer få reflektera, tid för att reflektera, tid för att notera. Det vill säga att ni har möjlighet att skriva som ni sen då kanske kan skicka till mig eller reflektera över i tränargruppen. Några av er kanske sitter tillsammans och de flesta av er är nog uppkopplade själva, men som saker som man skulle kunna ta upp med sina tränare. Det jag vill att ni börjar med egentligen är att skriva ner min mailadress, för att det kommer vara ett par saker som jag vill att ni skickar till mig. Och då närvaron för den här kvällen, det vill säga att jag vill att ni skickar namn, förening, lag, utbildningsnivå, då står det TUC och TUBU, och det är tränutbildning C, tränutbildning B ungdom och så vidare. Men om ni har gått någon tränutbildning tidigare, det finns vad jag såg på anmälan till och med någon som har gått den absolut högsta tränutbildningen, så provutbildningen. Så noterar ni det, skriver ner det och skickar till mig så att jag kan ta närvaro på den här kvällen. Det finns möjlighet givetvis att ställa frågor i chatten under tiden. Jag kommer under de här lite kortare pauserna titta på frågeställningarna där. Några av frågorna kommer vi plocka upp och några av frågorna kommer vi sätta ihop en Q&A, alltså frågor och svar, som vi också kommer skicka ut per mail till deltagarna här. Det är ett antal som har anmält sig till den här utbildningen, så att de allra flesta mailadresser har jag, men nu vill också följa upp så att vi vet om att när man har anmält sig att man också dyker upp här. Det har redan kommit en fråga som jag kan besvara. Det är att den här PowerPointen som är ihopsatt här, den kommer man kunna få, och det kommer även gå att se den här sändningen, utbildningen i efterhand, om det är så att man har någon tränarkollega som inte har möjlighet att gå nu, så kommer vi kunna lägga upp den på vår YouTube-kanal där man kan få ta del av den i efterhand. Så ser det ut. Ska övergå till att ta in ett bildspel, och jag kommer hoppa lite grann fram och tillbaka mellan det här bildspelet, och ni får se mig i bild ibland, och kommer också hoppa in i en webbläsare där ni kommer få titta på filmer som ni förhoppningsvis då har fått länka till. Vi vet, om jag testat under eftermiddagen, att det går inte tyvärr att köra filmerna genom den här Teams-kanalen, för att det, som de kallar det, ungdomarna laggar här, det stoppar, ljudet går fram men bilderna går inte fram. Så därför så känner vi att det är bättre att ni får logga in och titta på dem, och då har vi återsamling kort efter. Ni kommer få instruktioner om det. Så det är bra om ni har en mobiltelefon eller om ni har dator i närheten, någon möjlighet att då titta på i en webbläsare också på de här filmerna. Kvällen kommer se ut på följande sätt. Vi kommer börja med att prata om helheten på barn- och ungdomsfotboll. Där vi har egentligen en bild över hur svensk fotboll ser ut och hur vi har byggt vår tränarutbildning och spelarutbildning och de här spelformerna. Sen så kommer vi då fokusera lite grann mer på den spelformen som är 9-9. I den delen där kommer vi också då prata om ledarskapet, vi kommer prata om matchen och vi kommer prata om träning. Så att de tre delarna kommer gå lite djupare in på under kvällen.
Vi kommer, som jag sa alldeles nyss, också titta på lite korta filmer som Svenska Fotbollförbundet har då på sin fotbollsportal. Kommer också under den här utbildningen visa runt lite grann på utbildningsportalen, så fotbollsportalen, var man kan hitta material, och man kan hitta träningar, och man kan hitta information som man också kan ta med sig till sitt lag eller till sina föräldrar och visa. Så det kommer lite tips kring det under utbildningen också. När vi tittar då på första delen som vi bygger alla våra delar på egentligen, så är det fotbollen spelar, lek och lär. Jag tror att ganska många av er har hört talas om det. Förhoppningsvis som har flera av er, eller många av er också, vänt och vridit och tittat i vad det står i den här. Det är alltså en inriktning för svensk barn- och ungdomsfotboll. Den är ju framtagen då med FN:s barnkonvention. Den är framtagen då i idrotten vills anda. Det är RF:s dokument. Svensk fotbolls mål och visioner. Det är också tagit in i det här dokumentet aktuell idrottsforskning, som på senare år har fått en större betydelse för fotbollens utveckling. Och sen givetvis en hel del beprövad erfarenhet. Så det här är en grund för all barn- och ungdomsfotboll i Sverige. Sen utifrån innehållet i fotbollen spelar, lek och lär, så har man tagit fram ett antal saker. Bland annat då är det spelutbildningsplanen. Vi kommer prata lite grann om det. Då kopplat till de här nationella spelformerna. Du ser 3 mot 3, 5 mot 5, 7 mot 7, 9 mot 9 och 11 mot 11. Givetvis vår tränutbildning är också kopplad till både fotbollens spelar, lek och lär, men också då till de nationella spelformerna och spelutbildningsplanen. Det är någonting som har blivit, i min mening, mycket, mycket tydligare och mycket, mycket starkare de senaste åren. När spelformerna kom till och tränarutbildningen reviderades, så har också de här dokumenten också blivit tydligare i alla delar. Och det känns som att de samverkar på ett bättre sätt. Och sen har vi, inte att glömma, domarutbildningen, som också givetvis är kopplad till både fotbollens spelar, lek och lär, men då spelutbildningsplanen, nationella spelformerna och tränarutbildningen. Tillsammans utgör alla dessa delar då en helhet för svensk barn- och ungdomsfotboll. Under de här spelformsutbildningarna så fördjupar vi oss lite olika saker. I 9 mot 9 så är det en av de här riktlinjerna som vi kommer titta på, en liten film, och som vi kommer då få lite fördjupning i. Men när vi då går in, eller när ni går in och tittar här, så ska ni också uppmärksamma att de andra riktlinjerna finns där det finns fördjupning kring det. Riktlinjerna är fotboll för alla, barn och ungdomars villkor. Den riktlinjen som vi kommer titta lite extra på är fokus på glädje, ansträngning och lärande, hållbart idrottande och fair play. Det här är ju så material som finns tillgängligt, som ni ser också på svenskfotboll.se, och så fotbollen spelar, lek och lär. Så där finns innehållet och ta del av. Det som jag vill att ni gör nu, det är att öppna upp första länken ni fick av mig. Och där tittar ni på filmen då, som ligger under fokus på glädje, lärande och ansträngning. Och där Rasmus pratar om våga testa nya saker. Så att den här filmen som heter Våga testa nya saker, den tar ungefär 2 minuter. Så att om vi är tillbaka till det här mötet då om 4 minuter cirka, så hinner ni titta på den en eller kanske 2 gånger och få ordning på tekniken, om det är nu så att ni inte har det på plats. Så vi ses här igen 18:52.
Det är lite tidsfördröjning så att vi ses här om 4 minuter. Ni får klocka er själva där.
Kör vi. Ja, då hoppas jag att de flesta har sett den här filmen. Jag kommer i mejlet som jag skickar ut efteråt här också se till att skicka med länkarna igen. Men den filmen nu som ni såg. Så utifrån det så fundera ett par minuter hur ni kan jobba med riktlinjer, fokus på glädje, ansträngande och lärande i ert lag. Notera då gärna på det här pappret eller den här Word-filen eller vad ni nu har öppnat för någonting för att anteckna på. Så fundera någon eller ett par minuter på hur skulle ni kunna översätta det här till ert lag? Yes, ni har säkert kommit fram till några kloka svar på när ni har funderat och noterat. Här har vi några saker som vi skulle kunna ge som tips. Någonting som vi känner är genomgående, det är det här som ett ledare har fokus på processen, utvecklingen och lärandet. Där vi långsiktigt tittar på en fotbollsutbildning och inte kortsiktigt jaga resultat. Alltså spela på ett sätt som utvecklar spelarna. Spela på ett sätt som där man får vara delaktig och spela på ett sätt där då som man tittar på prestation och man tittar på utveckling istället för ett kortsiktigt resultat. Prata med spelarna om beteenden. Lite grann som vi då är inne på i fotbollens spela, lek och lär, ansträngningen. Prata om deras utveckling och istället för att prata om lyckade eller misslyckade aktioner, det vill säga utfallet av det som de ska göra. Det är inte lätt. Det är någonting som ett hantverk som ledare att kunna ha balansera på. Som när barnen och ungdomarna gå ut och spela match, så är det klart att resultatet finns där som en parameter. Men som ledare faktiskt då försöka att jobba hårt med att prata om utveckling och lärande. Och var får man göra det någonstans då? Jo, bland annat så pratar vi mycket om det här när vi har våra tränarutbildningar. Det vill säga att kan vi utbilda oss, vi som är tränare, i de olika delarna och stegvis upp då till en hög nivå så kan vi också få den överföringseffekten på våra spelare. Tränarutbildningarna som då är en del är utveckla den individuella
kompetensen. Här pratar man om hur träning och matcher bedrivs, mycket ledarskap. Man skulle kunna säga så här att progressionen i våra tränarutbildningar så är C-nivån här då, om man tittar på tränarutbildning C, det är grunderna. Lära sig att hitta i material, lära sig det grundläggande kring svensk barn- och ungdomsfotboll. Den här utbildningen som vi har nu ikväll är ju en att få lite få känna på och smaka på de här tränarutbildningarna. Det vill säga att det är en kortare variant och vi berör lite delar från både C och kanske B ungdom under den här utbildningen. Men så att C-nivån är grunderna och en tränarutbildning C är en 2 dagars utbildning där man har webbuppgifter mellan de tillfällena. Och just nu så bedriver vi våra tränarutbildning C digitalt också. Och vi hoppas ju, och där vet vi inte, vi vet lika lite som ni gör det, men då hoppas vi att vi ska kunna dra igång våra tränarutbildningar så snart som möjligt när vi får träffas igen. Tränarutbildning B, det är en fördjupning. Så B ungdom, om vi då riktar oss mot det, så den är 2 plus 2 dagar, det vill säga 4 heldagar. Med lite förförståelse för kursen innan och man har hemuppgifter mellan de här 2 tillfällena. Och det är lite då som sagt fördjupning. Man utvecklar egna idéer för att jobba med sitt tränarskap på det sättet där. Och sen då A-nivån. Oavsett om vi pratar ungdom eller senior där så är det lite grann att problematisera. Det vill säga att där får man lite utmaningar av kursinstruktörer och de andra deltagarna. Och någonting som man kan säga kring de här tränarutbildningarna också, när man reflekterar kring dem så är ju utbytet med andra tränare är en av de sakerna som uppskattas mest. Så när vi väl kan sätta igång de här tränarutbildningarna igen och om ni nu inte har gått någon tränarutbildning eller har gått de första stegen så ser vi gärna att ni fortsätter att utbilda er. För det är som sagt när vi kan träffas och när vi kan prata fotboll och när vi kan få hjälpas åt att bli bättre som vi får utveckling. Det finns ju då, ni kommer få slutet på det här också, lite mejladresser till Fanny som är ansvarig för våra tränarutbildningar här. Där man då kan ta kontakt med henne om man har frågor. Annars är vår hemsida full med information och den, om ni som inte har varit inne på den så är det en ny hemsida. Så där finns information också om hur tränutbildningarna ser ut och när de genomförs. Den här spelformsutbildningen är som sagt ett komplement till tränutbildningarna. Så att jag rekommenderar verkligen att lägga tid på att utbilda sig. En klok kollega till mig som heter Lovisa som Delby som numera är förbundskapten för flicklandslagen här. Hon sa en gång att många som tycker att det tar väldigt mycket tid att utbilda sig, men man sparar tid i slutändan. Det vill säga att går man tränutbildningar så får man också möjlighet att strukturera sitt arbete. Man får möjlighet att lära sig saker som kanske idag tar längre tid så man kan spara tid genom att ha kunskapen. Så den tiden man lägger ner de här dagarna man är iväg på tränutbildning, den får man tillbaka med råge i slutändan. Sen har vi 2 delar till här. Så vi pratar om spelutbildningsplanen och de nationella spelformerna. De går in lite grann i varandra. Spelutbildningsplanen är egentligen en föreningens struktur för långsiktig spelutbildning och där vet jag om, jag träffar många som säger att vår förening har ingen spelutbildningsplan och då är det så bra så att den spelutbildningsplanen som finns då på fotbollsportalen som ni var inne på alldeles nyss, där är ju finns ju att ta del av Svenska fotbollsförbundets spelutbildningsplan och den går ju antingen att anpassa för sin förening eller använda den som den är. Så att det finns en spelutbildningsplan tillgänglig
för alla. De här två delarna syftar ju till att skapa bra spelutbildning. Det vill säga att och sen innehållet stegas successivt och egentligen det handlar om vad som bör prioriteras i träningar och i matcher. Så att man tittar då på de små kommentarerna. Jag hoppas att ni ser. Så 3 mot 3 är ju väldigt individuellt spel. 5 mot 5 då spel. Det är också individuellt men kanske med närmsta spelare. 7 mot 7 blir lite mer kollektivt spel med få spelare. Men nu när ni kommer upp på 9 mot 9 så blir det mer kollektivt med flera spelare. Och ni som då går in i den här spelformen nu kommer märka det att ytorna är sådana också så att samverkan och kollektivt spel i både de offensiva och defensiva skedena är viktiga. De nationella spelformerna då, det är ju den utbildning som vi har idag är ju kopplad till de nationella spelformerna. Och de ser likadana ut i hela Sverige. Skulle vilja att ni nu tog er till samma sida som ni var på. Förlåt, utan ni ska ta er rättare sagt till den nya länken, den andra länken som ni fick i mejlet. Och filmerna som vi kommer se framöver här är också kopplade till den sidan. Så att jag kommer göra så nu också att jag skriver vilken film det är ni ska titta på om det är då så att någon missar vad jag säger här. Så spel i de olika spelformerna, den filmen vill jag att ni tittar på nu och den är lite längre så att jag vill att ni tar lite tid att titta på den och är tillbaka här om cirka 6 minuter. Så titta på den filmen som heter Spel i de olika spelformerna.
Ja, i filmen här så får ni en liten överblick och ni är ju ute i verkligheten bland barn och ungdomar och ser dem spela fotboll och ser hur spelet skiljer sig. Det som är intressant kring det här det är ju att spelformerna, de här nationella spelformerna är ju kopplade då till också spelarnas färdigheter och utvecklingsnivå så att barnen ska och ungdomarna ska få träna på de sakerna som det faktiskt är aktuellt för dem att träna på det, i den åldern som de har sådana här spelformer. De här spelformerna introduceras i vissa distrikt 2018 och sen från och med 2019 så har det varit nationella spelformer. Det som sker hela tiden det är ju det att det kommer in synpunkter, det kommer in saker kring de här spelformerna som gör att Svenska fotbollsförbundet som tillsammans med distriktens inspel styr det här och det är klart att det hela tiden är under revidering. Av den anledningen också så presentera lite grann av de sakerna som har kommit fram i utvärderingarna då. Att det är nationella spelformer är bra, det är lika i hela landet. Man behöver inte fundera på vad som gäller. Och det är samma förutsättningar. Det är olika distrikt här som har tyckt till. Det är även en del föreningar som tycker till om det här och där jobbar man då hela tiden med att hitta de bästa förutsättningarna för barn och ungdomar att utvecklas. Tränare från hemmaföreningen borde vara mer noggranna med ytorna emellanåt, använda de befintliga linjer även om de inte passar särskilt bra för spelformen. Även avstånd för retreat line tas inte tillräckligt på allvar. Det är sådana här saker som vi också får till oss. Det vill säga att när vi ibland får mejl och samtal från tränare där man inte kan komma överens om den storleken på plan som man har då i de nationella spelformerna. Det finns en tanke bakom det här. Det vill säga att vi sätter barnen och ungdomarna i första hand och ser till att de får en bra utveckling. Så här lite grann då kring ytan. Det är olika beroende på ålder. 63,6% som säger så kring ytan. Mitt emellan har nästan 23% och maxmått har 13,6%. Och sen är det här kring målstorlek också. Ni som är nya in i den här spelformen så finns det alltså ett 9 mot 9 mål och vi kommer till det längre fram sen och beskriver storlekarna på dem och hur man ska hantera vissa mått och så. Så det kommer längre fram. Men utvärderingen ser ut så här att i 9 mot 9 så är det 40%, nästan 41% som har 9 mot 9 mål. Det är 13,6 som använder 7 mot 7 och det är nästan 10% som har 11 mot 11 mål. Och sen 13 där man har då skillnad på första året och andra året. Det vill säga första året har man 7 mot 7 och andra året 11 mot 11. Och så är det huvuddelen som har. Och här är ju en sak för föreningar och framförallt då om man har egna anläggningar så kan man ju höra av sig till distriktsförbundet och se ifall det finns. Vi har haft bidrag att söka kring och införskaffa sådana här 9 mot 9 mål. Men det finns också då en anledning att prata med sin kommun kring det här, för rätt förutsättningar för barn. Som sagt då, 9 mot 9, den står och faller med att det finns rätt mål, säger Stockholms fotbollsförbund bland annat. Och här finns ju önskemål då om att få ekonomiskt stöd och det har funnits sådana projekt och finns sådana möjligheter att kontakta som sagt distriktsförbunden eller kommunen att se till att få rätt storlek på mål. Och vad som är rätt storlek på mål kommer som sagt lite längre fram. Så här vill vi att ni ska notera igen då. Något av er kanske har haft spelformen 9 mot 9 ett tag och har
tänk till och känner kring det här eller har saker som ni vill ta upp. Så att notera gärna det här. Skriv i rubriken på mejlet som ni skickar till mig. Och det här kan ni notera nu att ni ska göra, så gör ni det efter. Behöver inte göra det direkt nu, utan ni som då har erfarenheter, har idéer, synpunkter, positiva, negativa. Så ta någon minut och skriv ner eller då notera att ni ska skicka in om ni har lite längre som ni vill skriva. Så samlar jag ihop det och skickar det till de som ansvarar för spelformer på Svenska fotbollsförbundet. Så att man får med så mycket som möjligt från er som faktiskt är ute med barn och ungdomar i de här miljön. Vi kommer gå in på ledarskap här. Och vi tar 5 minuters bensträckare. Notera då gärna att ni de här utvärderingarna kring 9 mot 9. Det kan ni göra om ni vill göra under tiden. Men ta en bensträckare, fyll på med lite kaffe eller vatten eller vad det nu är ni har framför er. Så ses vi här igen om 5 minuter.
Yes, då hoppas jag att vi är tillbaka och att ni tackar för ert tålamod. Som sagt, vi vet att det är trevligare att träffas och få kanske diskutera med lite kollegor och med instruktörer och sådär. Men vi försöker jobba på det här sättet och göra det så bra som möjligt. Nästa del är ju då vi ska prata kring ledarskapet. En fråga som jag tycker är jätteintressant som man ställer kanske för sällan både till sig själv och till spelarna i olika sammanhang. Det är varför fortsätter ungdomar att spela fotboll? Och det här är ju alltså att de här svaren som finns här, det är en forskning som är sammanställd av Richard Bailey som har jobbat bland annat med engelska Premier League-lagen, olympiska kommittén och så vidare. Finns i vår närhet här i Uppsala ibland. Men han har sammanställt några av de sakerna som är anledningen till varför ungdomar fortsätter att spela fotboll. En av dem är upplevd kompetens. Till exempel då fysisk kompetens, idrottslig kompetens, att det går bra och att man orkar kanske spela en hel match kan vara en sådan kompetens. Att man lär sig nya saker. Man kanske blir lite bättre i fotboll, man kanske förstår fotboll, man kanske inte just nu så ser fotbollsaktionerna inte bättre ut, men man kanske är på väg att lära sig förstå fotboll. Få känslan av att man klarar av nästa utmaning. Det är kopplat till vänner och lagkamrater och även till familj. Alltså lagom stöttande föräldrar som kanske lyssnar och också då utifrån fotbollens spelarlek och lär och utifrån föräldraskapet att prata och uppmuntra kring ansträngning och att man exempelvis är glad att se sina barn idrotta och inte bedöma prestation eller hur många mål man har gjort och så vidare. Vänner och lagkamrater blir ju viktigare i tonåren och det kommer ni nog upptäcka när om ni nu inte har haft 13-14 åringar innan så är det kanske ibland i den åldern man tycker att man tappar dem lite grann i kommunikationen mellan deras vänner blir viktigare och viktigare. Och samspela med andra då, lagkamrater ökar deras motivation. Och så någonting som jag tror inte du spelar någon roll om det är ungdom eller om det är vuxen eller vad det nu är, att det här ska vara kul, alltså ha roligt. Alltså, det är en sak som ska genomsyra det här. Och sen så som ledare är också viktigt att känna till och att man förstår det, att alla tycker inte att att samma saker är roligt. En del tycker att det är väldigt roligt att tävla, en del kanske inte tycker alls att det är roligt att tävla. Så man hittar en balans här i att försöka nå så många som möjligt. Men vad är den här individen? Vad gör den här individen att tycka det är roligt? En annan intressant fråga som Tobias lyfter här är den här. Tobias lite rätt på det också. Alltså det är så att man tittar också på varför slutar ungdomar spela fotboll. Att sluta spela fotboll är en process. Det är väldigt sällan som det sker över en dag, över en natt, utan det finns en process som gör att man kanske då slutar spela fotboll. Och här har jag också tagit fram ett antal anledningar. Men processen är att man börjar tvivla. Man kanske hittar eller börjar fundera på aktiviteter som man tycker är roligt att göra istället. Vi kommer ju nås av en utmaning kring den här pandemin som vi har just nu, att
Vi har kanske tappat kontakten med något av våra utövare som inte har samma frekvens på träningen som man haft innan, eller man har på något sätt inte kunnat hålla i träningen. Där man har kanske till och med hittat andra aktiviteter som man tycker är intressantare. Man bestämmer sig för sluta och man kanske då skapar en ny identitet som inte är fotbollsspelare. Många har ju upp till en viss ålder att man är eller ska bli fotbollsspelare. Den här att man bestämmer sig för att sluta, det kan också vara en enskild händelse eller en enskild sak som gör att det, alltså bägaren rinner över, att det är just därför man slutar. Här är ju oerhört viktigt för oss ledare och tränare att vara vaksamma kring den här processen och också att i vårt ledarskap då se till att vara noggranna med hur vi kommunicerar och vad vi tar för beslut kring de här ungdomarna. Några av de här sakerna som kan vara att göra, och det här är också då, som sagt framtaget med forskning, det är att det är inte roligt längre. Man uppfattar sig själv som dålig. Man slutar utvecklas. Vi ser ju spelare eller barn och ungdomar som kanske tillhör de som ligger längst fram i sitt lag som slutar väldigt sällan att utvecklas, men det är andra som utvecklas snabbare runt omkring dem än vad de gör. Och det kan ju innebära så att säga, en karriärövergång eller ett hinder som man inte har stött på innan, det vill säga att man inte är bäst i laget längre eller den som är mest utvecklad. Man gillar inte ledarna. Man har press från ledare och föräldrar. Tidsbrist. Skolan blir viktigare. Här är ju tjejer också, ska man säga, skola och upplevelse av negativ coachning är vanligare anledningar bland tjejer som slutar. Och sen en väldigt, väldigt stor anledning, det är det som står här i rutan också, skador. Framförallt när de kommer upp 14-15, lite äldre där i sista året i 9 mot 9 och när börjar kliva in på 11 mot 11 också. Det dyker upp skador som gör att man väljer eller tvingas att sluta. Fundera ett tag, alltså bara en kort stund. Du kanske har någon spelare i ditt huvud just nu, eller du kanske har någon som du känner inne i den här processen, som när man ser ett tecken på att en avslutsprocess har inlett. Så hur skulle du som ledare kunna motverka, agera? Finns det någon som har några tips och tricks som man skulle kunna dela med sig? Så att ta 2-3 minuter här och fundera, och sen så har ni något så skriv gärna i chatten.
Yes. Som sagt, en av sakerna där som kan finnas en anledning till att barn och ungdomar slutar, framförallt ungdomar, är de här skadorna. Det finns då en hjälp att få. Jag hoppas att så många som möjligt har tagit del av den, men nu ska jag ändå nämna den här. Det finns någonting som heter Råd och vård för idrottsskador. Här ringer man till, och det är en samverkan i den licensen man har, och det är samverkan med Folksam. Och här ringer man 020 44 11 11, och då får man en kostnadsfri rådgivning då utav fysioterapeuter. Det står sjukgymnastnummer, jag tror att de kallar sig fysioterapeuter, och där har jag själv erfarenhet av att det kan gå ganska snabbt att få kontakt med väldigt, väldigt kunnig vård. Och det kan ju vara sådana saker som gör att vi räddar några som kanske har långvariga skador eller får tillbaka skador som jag, och till slut så innebär det att man kliver av, att man slutar med idrotten. Så här är en tjänst som vi ska använda och som vi behöver, som är bra och nyttig att ha. Vi ska kliva in lite grann i en sak som jag också kan tänka mig är kopplat till att några slutar med fotboll. Det är det här vi pratar kring informationsprocessen. Som har gått tränarutbildningarna har och får bekanta sig med det här rätt så rejält. Och den 28:e när vi fortsätter med del två av det här, eller del två av fotbollslyftet rättare sagt, så kommer vi prata en hel del kring informationsprocessen också. Det är viktigt och någonting och en signal att skicka, så låt spelarna ta egna beslut ute på planen för att de ska få möjlighet att träna på informationsprocessen. Vägled istället genom samtal och frågor till spelarna, och även sen vi pratar om att koppla det här till träning, så att de får uppleva det här så många gånger som möjligt. När vi pratar informationsprocessen, då är det här vi menar, och det är alltså att de själva får uppfatta, värdera, besluta och agera. Och ju fler gånger vi sätter en spelare i den här situationen, den här matchlika situationen, desto vanare blir man att ta den här typen av beslut, och det går fortare och fortare. Att uppfatta, att värdera, besluta och agera. Så i vårt ledarskap här, se till att låt spelarna ta beslut på planen, så att vi inte står vid sidan om och styr våra spelare. Det kan vi uppleva ibland att vi är ute och tittar på matcher, och där det är för mycket information och för mycket beslut som tas från sidlinjen. Vi kan hjälpa spelare med positioner, vi kan hjälpa spelare, påminna spelare eller ungdomarna om vad vi har kommit överens om före. Men låt dem träna på det. Ska nämna lite kring fotbollspsykologin också. Ni ska få titta på en kort film kring det här också. Fotbollspsykologin delar vi in egentligen i tre områden. Och en av dem är att vi gör lagkamrater bättre. Uppmuntra med positiva signaler, kroppsspråk, kommunikation, verbal kommunikation. Någon som har sett våra dam- och herrlandslag på senare år, så har Rasmus och Daniel jobbat hårt, givetvis tränarna också, men de som jobbar kring landslaget med att sända positiva signaler till varandra. Det är tummen upp även om passningen inte når fram. Man pratar ganska mycket där också om utveckling och prestation före resultat. Och en del i det då att spelarna uppmuntrar till initiativ och goda försök. Gör nästa aktion. Vi vill ju att spelarna ska göra aktioner på en fotbollsplan. Får vi spelare som till slut inte vågar göra någonting på en plan, och 11 stycken i slutändan, 9 stycken för del, då blir det inte mycket fotboll. Så att vi vill ju att spelarna ska genomföra fotbollsaktioner med så hög kvalitet som möjligt och så många gånger som möjligt och över så lång tid som möjligt.
Och då är det också en miljö som vi ska skapa att hjälpa dem. Att även om vad som har hänt tidigare, det vill säga att är resultatet av fotbollsaktion, utfallet av det, inte lyckade i det här fallet, ja men då försöker vi igen. Så att göra nästa aktion är en sån del i fotbollspsykologin som vi jobbar med. Och sen den långsiktiga utvecklingen, vi landar tillbaka i det hela tiden, att spelarna tar ansvar och reflekterar och gör val som är bra för glädje och lärande och utveckling på lång sikt. Och här har vi ju i den här åldern då ett ansvar som ledare att jobba med den långsiktiga utvecklingen. Det här är ju som begrepp och saker som går att jobba med praktiskt och när vi har våra tränutbildningar, vi ungdom exempelvis, då pratar vi en del kring fotbollspsykologi och kan vara mycket mer konkreta ute på planen när vi har våra praktiska tillfällen. Och när vi förhoppningsvis så kommer ut till er i höst här så kan vi också visa på vad vi menar med det här. Fotbollspsykologi kan ju om man vill bli ganska flummigt, men här är konkreta exempel på beteenden som det är egentligen vi är ute efter, alltså goda beteenden. Där man kan hjälpa spelarna och ungdomarna till att ha goda beteenden. Det som jag skulle vilja nu är att ni går in och tittar på en film som finns här. Jag har fått uppmaning om att visa och klicka på den och det är något som heter Göra nästa aktion 9 mot 9. Se den ett par tre gånger, eller i alla fall två gånger den filmen och sen så ses vi här igen om en 4 minuter.
Ja, då är vi tillbaka igen och som ni märker så är det indelat i lite olika avsnitt och som jag var inne på lite grann innan så är det här lite smakprov och lite light-version av de tränarutbildningarna vi har och därför så går vi vidare till nästa del i det som är matchen. Och ska prata lite grann både kring det här, det vill säga de regler och rekommendationer som finns. Skulle vilja inleda med att säga här egentligen att allt det här finns ju då på svenskfotboll.se och spelformer. Och det är ju ganska bra att skaffa de här häftena, eller rättare sagt ladda ner de här häftena för de finns på nätet och det kan vara bra att dela ut till föräldrar också som står vid sidan av och har frågor kring spelformerna. Eller ni kanske behöver förklara ibland varför man gör som man gör. Så gå in där på svenskfotboll.se och spelformer så finns de här där. Snabbt gå igenom egentligen de här reglerna som finns. Så regler är ju regler och rekommendationer är ju inte tvingande, utan det är om möjligheten finns. Men regler är bollstorleken då 13 år storlek 4 och 14 år storlek 5. Rekommendationer, boll av god kvalitet och då tror jag att både spelare och ledare ser till att det finns på plats. Speltiden är 3 gånger 25 minuter. Strävar efter att få lika speltid för alla. Men det är ju inte alltid att den möjligheten finns. 9 på planen, inklusive målvakt. 4 ersättare, avbytare. Också som sagt rekommendation för många ersättare. Men 9 på planen, det är en regel. Fria byten. Och förslagsvis då att man kan byta så man får spela hela perioder och lite grann vill jag koppla det också till att kan i den åldern då börja vara bra att faktiskt spela längre perioder utifrån ett fysiskt perspektiv också. Att man spelar hela halvlekar för att träna konditionen. Avstånd 9 meter på fasta situationer och man kan säga att 9 är återkommande i spelformen 9. Kommer så återkomma till det sen också. Turas gärna om och slå fasta situationer. Vet inte vem det är som kommer göra det i slutändan och så se till att snurra runt på så att de som vill får prova. Och offsiden är ju en ny regel som kommer in på 9 mot 9. Och det är en aktiv spelare på offensiv plan har jag sett att den deltar i spelet och man kallar det för aktiv spelare. Spelregler för barn- och ungdomsfotboll får man på tränarutbildningar. Dålig på det i huvudet just nu men jag tror att den får man på tränarutbildning C. Och jag får rätta mig i utskicket sen om jag har fel där. Spelplanen då, den har vi ju som ni har sett i utvärderingen här, finns det då lite olika mått på den och lite spann på måtten också. Men rekommendationerna här är att man spelar 65 gånger 50 meter för 13-åringarna och 72 gånger 55 för 14-åringarna. Det här är ju återigen så för barnen eller ungdomarnas bästa. Se till att det blir rätt ytor för dem så att vi inte begränsas av att vi kanske inte orkar kona upp eller orkar eller kan övertyga våra vaktmästare om att linjera. Det här är ju för utbildningen och utvecklingens skull och just de här parametrarna också där vi pratade innan om det här med att barn slutar. Och en sak kan ju vara så att man om man är för stor yta att inte bli delaktig i spelet exempelvis. Rekommendationerna då på
Mål är 6 gånger 2,20 meter, alltså 9 mot 9 mål. Annars så rekommenderar man då ett 7 mot 7 mål för 13-åringar och ett 11 mot 11 för 14-åringar. Men som sagt, det optimala är, och det ser man på utvärderingen också, att när man får möjlighet att spela på ett 9 mot 9 mål så blir förutsättningarna så bra som de bara kan bli för ungdomarna att spela fotboll. Spelet 9 mot 9, egentligen kan vi säga så här att det här är ju då det som jag har nämnt någon gång innan, spelets skeden. Och spelet 9 mot 9, precis som 11 mot 11 och i fotboll överhuvudtaget, försöker vi då att sortera in på det här sättet, dela in på det här sättet. För en del utav er så är det här inga nyheter. För några kanske det är helt nytt, så att jag snabbt gå igenom det här också. Och det gäller som sagt all fotboll. I den här nästa del som vi har den 28, då kommer vi börja titta lite djupare på spelets skeden. Det nämnde jag innan. Lagets arbetssätt och spelets skeden. Men när vi har bollen så har vi ett anfallsspel, och det kan då delar vi in i två olika skeden som vi kallar speluppbyggnad och kontring. Och syftet med både och där, anfallsspelet, är ju i slutändan, så spelets idé är att komma till avslut och göra mål. Däremellan, något som kallas för omställning, det är den snabba skiftningen emellan att vi har bollen till att vi inte har bollen, och det där går ju fort. Antingen har vi den eller så har vi inte den. Så att där benämner vi omställning, och då hamnar vi i ett försvarsspel när vi inte har bollen, och då pratar vi om återerövring av bollen. Där vi då sen delar in det i lite olika delar också. Vi förhindrar speluppbyggnad och vi förhindrar rädda avslut. Och mellan de här olika skedena så finns det ett antal olika streck vi kan dra. Så man kan gå från ett skede till ett annat, när vi har bollen till vi inte har bollen, och så vidare. Och försvarsspelet går ut på att förhindra och rädda avslut. Så att när vi har bollen så är slutprodukten helst att vi gör mål, och när vi inte har den att förhindra motståndarna att göra mål och sen då vända på det igen. Det här är återkommande i tränarutbildningar, i spelutbildningsplaner, i allting vi gör. Så att det är så vi delar in fotbollen. Och nu när det är 9 mot 9 så bör era spelare få ta del av det här och bör förstå och kunna identifiera, känna igen vilket skede är vi. Och vi tränar givetvis också på det på våra träningar. Det är så att vi delar in olika teman utifrån skeden. Men som sagt, 9 mot 9, då bör vi introducera, om vi inte har gjort det innan, så att spelarna kan identifiera var någonstans är vi någonstans här. Det vi ska göra nu är gå tillbaka till den här sidan där vi har olika filmer, och sen så ska ni titta på två filmer i det här. Ska titta på insparken. För den är ju en sak som har gjorts en regeländring på senare tid. Och man kan säga där påbörjar vi vår speluppbyggnad. Så att man får alltså ta bollen innanför straffområdet. Det är en kort film, så att den kan vi titta på. Och sen så tittar vi också på den filmen som heter Förhindra och rädda avslut. Så det är två filmer, inspark och Förhindra och rädda avslut. Och så är vi tillbaka här om 4 minuter igen.
Yes, då hoppas jag att vi är tillbaka igen och har sett de här filmerna. Det jag skulle visa nu lite grann, jag hoppas nu att ni gjorde som jag skrev i mejlet där och skapade ett konto. En del av de här sakerna som vi visar här kostar ingenting, det vill säga att det är gratis material, men man behöver en inloggning. Så att jag tänker att jag ska visa lite grann här, men att ni själva sen har möjlighet att gå in och logga in och skapa den inloggningen. Och det jag tänkte visa är den spelutbildningsplanen som finns. Och under spelutbildningsplanen så finns det 9 mot 9, där ni befinner er nu. Och sen så kan vi gå ner och titta på spelet. 9 mot 9. Under spelets skeden så är det indelat då i anfallsspel, försvarsspel. Här kan man alltså då gå in och titta på de olika delarna. Det vill säga speluppbyggnaden 9 mot 9, kontring 9 mot 9 och komma till avslut och göra mål 9 mot 9. Det här har ni fantastiska möjligheter att logga in och titta runt och kunna hitta då, jag ska visa lite slutet här också kring träning, men det här kan man hitta en hel del matnyttigt kring då spelet och kring träningar och kring matcherna. Men ni behöver alltså då ha en inloggning som jag skrev till er när ni fick kallelsen där. Så lägg lite tid på det sen efterhand då. Givetvis så är det så också att på våra tränarutbildningar så tittar vi på de här sakerna och på vår fortsättning på det här då i fotbollslyftet. Så kommer vi också jobba med både teoretiskt men en hel del praktiskt också under hösten. Ni har ju alltså tittat på försvarsspelet här och förhindra och rädda avslut. Vi tar oss vidare till nästa steg. Spelformen då är ju 2 år, alltså spel 9 mot 9 är 2 år, både 13 och 14 år. Och det här vi pratar om nu med spelets skeden och så, en del kan bli stressade över att oj, är det här så här mycket vi ska hinna lära oss och så vidare. Men arbetet med spelets skeden, det är långsiktigt. Det här är ingenting som går på den här säsongen eller nästa säsong, utan det här fortsätter man med över tid. Så att bli inte stressade att ni behöver fördjupa er i varje skede direkt nu, utan plocka ut en del kanske i varje skeden som ni börjar och jobba med. Och det finns som sagt, på den här portalen som fotbollsportalen som är en fantastisk plattform att jobba i, så finns det tips och råd kring vad ska vi börja titta på i 9 mot 9. Vilka saker i speluppbyggnaden bör vi träna på? Är det våra grundförutsättningar vi bör jobba med eller ska uppfylla i vår speluppbyggnad? Eller vad är det för någonting som vi prioriterar? Och det finns tips på det där. Fördjupningar på det här kommer ju givetvis då i tränutbildningarna, både B-ungdom och A-ungdom. De här filmerna som är på fotbollsportalen också är ju oerhört bra att visa för spelarna, exempelvis beskriva spelets skeden. Att om man inte har tillgång till att ha eller har filmat egna matcher och inte som har den tiden eller har den möjligheten att klippa och så vidare, så är det här perfekt också att använda som utbildning. Hur det ser ut i de olika skedena. Så använd det här materialet som finns på fotbollsportalen. Ska ta 2 minuters paus innan vi går in på det avslutande området som är träningen.
Yes, då har vi en liten stund kvar. Vi ska prata lite grann om träningen och sen så en liten sammanfattning. Jag har ju precis visat lite grann på fotbollsportalen. Det som också är bra att veta att den är ju perfekt att ha i mobilen. Eller om man använder kanske en iPad som man kan ha med ut på träningen. Så att det finns en möjlighet att slippa vara lite och till och med vara lite miljövänlig att skriva ut träningen. Utan här kan man ha övningar på en iPad. Det som är fördelen med det också, det är att några utav ungdomarna kanske inte bara kan höra eller se en ritning, utan kanske också behöver se filmerna. För att här finns ju då en hel del filmer att ta del av. Och när ni surfar runt här och tittar så kommer ni kunna hitta 9 mot 9 och träningar. Här kommer lite exempel på hur det kan se ut då. Så att här finns träningspass som ni har tillgång till. Här finns då skisser. Och om vi tänker då försvara i straffområdet här till exempel. Jag vet inte om det är så stort så att ni ser det, men jag testar i alla fall. Klickar vi på det där, då får man upp en skiss. Och man får också upp en beskrivning på vad man ska träna och varför och så vidare. Och sen så får man då upp en liten film på hur det ser ut. Som sagt, de här filmerna laggar så jag hoppar över att visa det. Men ni har alltså alla möjligheter här att ha både få övningar på köpet så att säga, men även så har ni möjlighet att få filmer och kunna visa spelarna. Så använd de här beskrivningarna också och visa ungdomarna. Och här då under 9 mot 9 så är det en träning per skede som finns när ni går in. Och som sagt, de här övningarna är gratis, eller träningarna är gratis. Det är bara att ni behöver en inloggning på fotbollsportalen. Sen är det så att det fylls på med fler och fler information och fler övningar ju längre ni går i tränutbildningen, stegen också. Så att säga att när ni går tränutbildning C så öppnas det upp möjligheter och B ungdom och så vidare. Givetvis så finns det möjlighet också att köpa de här böckerna och de här koderna att få tillgång till fler övningar före man har gått de utbildningarna. Men vi ser ju gärna att man går utbildningen och får övningarna där. Lite tips till träningssituationen då. Ni har ju hört det här förr i olika sammanhang, men återigen då försök att vara många ledare och vi vet om att det är en verklighet där man inte alltid är fullt bemannade på träning. Inte alla som har den förmånen att ha massa assisterande. Men det vi ser lite grann när vi är ute, när man har det, är ju att det ibland så kan det vara ganska mycket ledare på plats. Men som är på ungefär samma ställe, koncentrerar sig på samma spelare eller samma övning eller samma. Så försök att dela upp ansvaret mellan er. Någon kan ha lite extra koll på målvakterna, någon kan ha lite extra ansvar för förberedelseträningen, någon kan titta på ena laget om man spelar, har en spelövning och någon kan titta på andra laget. Så att man inte blir statiska och stå och prata med varandra, utan jobba med spelarna på plats. Och som sagt, helst en ledare på 10 spelare och kan man vara ännu fler, fantastiskt. Kör, men se till att vara noggrann med att dela upp ansvaret mellan er. Träna matchlikt med så likt spel som möjligt, så likt matchen som möjligt. Spelövningar och spel. Övervägande, men det är klart att det kommer behövas vissa färdighetsövningar, färdighetsträningar också. Teman då. Jag vet om att det kan vara så här, innan man har sett den här översikten, den här spelets skeden, så kan det vara lite
svårt att hitta teman att jobba med. Här kan man då jobba med tema speluppbyggnad till exempel. Och så kan man hitta ett motsatsförhållande på andra sidan. Att man jobbar med samma tema från förberedelseträningen hela vägen in till nedvarvningen eller styrketräningen eller vad man har för någonting efteråt. Försök att lägga in koordinationsövningar. Det finns exempelvis knäkontroll. Så att vi får in lite ofta. Så att vi behöver inte lägga som hela styrketräningen, men lite ofta och då gärna med sin egen kroppsvikt. Så att vi jobbar med det. Kan lägga in en del styrka i förberedelsedelarna med fördel. Det har jag varit inne på. Tränarna så att spelarna i motsatt skede får också uppmärksamhet. Och sen anpassa då efter spelformen 9-9 och spelutbildningsplanens innehåll. Rekommendationer på antal träningar. Ja, det var ganska snävt i början. Nu finns det då, alltså vi har ju lag som kanske tränar en gång i veckan. Men vi har också föreningar och lag som tränar 4 gånger i veckan. Så att här är 1-4 träningar i veckan beroende lite grann på vad föreningen har för riktlinjer och vad har för ambitioner eller vad laget har. Så att här styrs inte, men här är en ganska vid rekommendation. Men ska man spela match så börjar man ju träna också. 60-90 minuter, var så effektiva som möjligt. Jag vet om att inte alla får 90 minuter på plan. Det kanske är 60. Var förberedd, se till att de 60 minuterna blir effektiva och att spelarna får träna så mycket fotboll som möjligt. Max 1,5 match per vecka och spelar i snitt under säsong. Givetvis vid cuper och sånt där. Då, så är det kortare matchtid, då kan det bli mer speltid också. Ledarutbildning, ja här spelformsutbildning 9-9, den är ni ju på nu. Men då ser vi gärna att vi får spelare eller tränare till tränarutbildning C, till tränarutbildning B ungdom, till målvakts C, till målvakt B beroende på om man har gått. Så att man försöker att nu byter spelform också förkovra sig i det här. Och på något sätt så är det ju lite grann i den här åldern som man hör att ja, men nu kan spelarna mer än vad vi kan, så nu kanske man kliver av som tränare eller man uttrycker det i alla fall ibland. Och här är ju, då finns ju alla möjligheter att förkovra sig och utbilda sig så att man kan komma vidare i sin utveckling. Och det är sällan som spelarna i den här åldern har klivit förbi i kunskap till er ledare som är där ute. Men se till att skaffa utbildning, se till att skaffa kunskap om, så kommer spelarna inte säga på det sättet. Ska jag titta på en liten avslutande film. Som jag tror att det är Pernilla som pratar på den. Så om ni går tillbaka till er sida som ni har. Spelformsutbildning 9-9. Ska jag hamna där också. Så är det den filmen som heter Spelformen 9-9. Den ligger längst ner till höger på den sidan. Ser ut så där. Och den är ett par minuter lång, så titta på den och så återträffas vi här om 4 minuter.
Yes. Hoppas att ni fick det att fungera och att ha fått filmerna att fungera här. Jag har pratat en hel del om fotbollsportalen och det är för min del ett verktyg som jag använder ofta. Både när man är ute hos föreningar men även på tränutbildningar. Det tar ibland ett tag att orientera sig i den där sidan. Men när man väl börjar se strukturen och hitta den så är den fantastiskt bra och ett bra hjälpmedel att kunna använda. Den är en samlingsplats för all tränar- och spelutbildning i svensk fotboll. Man kan skapa egna ytor, man kan skapa egna övningar, egna träningar och dela träningar med varandra också. Filmer finns där. När man går tränutbildning C så får man, som jag sa innan, inloggningar där. Och det ni förhoppningsvis har gjort nu, ni som inte hade konto innan, det är att ni har skapat en plattform som ni sen kan använda. Så ni behöver inte logga in med olika inloggningar, så, utan ni använder den här plattformen hela tiden. Kring spelformerna då, så på svensk fotboll.se där under spelformer, där finns spelregler, informationsfoldrar kring spelformen 9 och som jag tipsade om innan, se till att skriva ut sådana, visa föräldrar eller dela på hemsida. Ni kan ladda hem i PDF-format så att ni får möjligheten att dela med er av det. Ju fler som har kunskap, ju fler som har information, desto lättare blir det för er. Det finns även en del frågor och svar där på svensk under spelformen. I distriktet här nu så det har jag pratat lite grann om innan. De här två mejladresserna. Vi har alltså utbildningsfrågor har vi delat in i tränarutbildning och spelutbildning. Och Fanny har hand om tränarutbildningarna och jag om spelutbildningen. Så är det spelutbildningsplaner som ni har frågor kring eller tematräningsverksamhet eller distriktslag så är det mig som ni hör av er till och är det tränutbildningarna, alltså de som jag nämnt nu ikväll, TUC, TUBU och så vidare så hör ni av er till Fanny. Och alla kontaktuppgifter finns då på vår nya hemsida som under utbildning. Och den är samma adress som innan, alltså uppland.svenskfotboll.se. Det som vi kommer göra nu efter den här utbildningen, det är att vi kommer skicka ut information om andra delen av fotbollslyftet. Så det här är första delen av fotbollslyftet. Man kan välja att stanna här och säga att nu har jag gått spelformsutbildning 9 mot 9. Men vi ser ju gärna att ni följer upp med att gå andra delen där vi kommer prata lite grann med fördjupning om spelarens färdigheter i de olika skedena. Vi kommer prata om någonting som kallas för lagets arbetssätt där vi känner att vi skulle vilja förklara lite, berätta lite grann hur vi jobbar med vårt arbetssätt med distriktslagen men kanske också förenkla det lite grann hur man skulle kunna bygga ett eget arbetssätt. Det är sånt här man jobbar med på tränutbildningen också. Men vi skulle vilja ge en liten light-variant av det den 28. Nästa steg efter det så är det så att vi vill få med föreningarna på det här. De två första delarna kan ni gå som individer, som tränare. Och inte koppla in er förening. Men den tredje delen så vill vi att föreningarna då anmäler sig. Och det är för att när vi får med hela föreningen, när vi får med flera lag i föreningen, som 13-14-årslag i det här fallet, så får vi en bättre spridningseffekt på det som vi vill ha ut och att vi också kan få kontakt med den som är fotbollsansvarig eller utbildningsansvarig i föreningen. Så vi ser gärna att när vi har genomfört andra tillfället här och när vi ska då komma ut till föreningarna, att vi då också får möjlighet att koppla på era föreningar som ni representerar. Så när information kommer ut om fotbollslyftet del 3 så se gärna till att prata med er förening och den som är utbildningsansvarig eller ordförande, vem det är som ansvarar för utbildningen, fotbollsutbildningen i er förening. Så kan vi hitta möjligheter för oss att ha instruktörer som kommer ut och
Vid första tillfället så kommer våra instruktörer vara den som håller i träningspassen och sen kommer vi jobba med på de träningarna som vi är ute att ni mer och mer också håller i passen och kan få lite feedback och lite hjälp av våra instruktörer som är ute. Det vill säga att vi försöker att se till att ni får verktygen på plats ute i er verksamhet och kunna utveckla och utbilda era spelare. Och sen så ska vi ha en liten mer nöjsam avslutning då, som jag sa innan, del 4, där vi då besöker en fotbollsmatch på studenternas. Hoppas vi att vi ska få komma till i höst och där vi kan då träffa tränare, eventuellt spelare före match och få reda på lite grann vad kanske deras arbetssätt är och hur de ser på spelets skeden och hur de ser på det vi inledde med idag egentligen, prata om fotbollen spelar lek och lär. Prata om ansträngning och glädje och långsiktigt lärande även när man kommer upp på den nivån. Vilket jag vet att man pratar om i de omklädningsrummen också. Att fotboll ska vara kul och vi vill ha kvar våra spelare så länge som möjligt och att de ska ha kul hela vägen. För de som blir bra i slutändan, det är de som har börjat och det är de som fortsätter länge och de som får hjälp att knäcka koden. Det vill säga att ni kan hjälpa barn och ungdomar och förstå fotboll på ett bra sätt. Så med det så tackar vi för visat intresse ikväll och hoppas verkligen att vi får träffas på annat sätt framöver. Så att vi kan ha en dialog och inte en monolog som det har känts ikväll. Det som jag uppmanade till tidigare, skicka gärna synpunkter på 9 mot 9, ni som har spelat i ett år, så skickar jag vidare det till Svenska Fotbollförbundet. Och om ni har några andra frågor. Och en sak, jag har sett att det har ramlat in ett antal mejl med närvaro, men glöm inte att rapportera närvaro till det här också, så att ni får den bocken i kanten där. Så tack så mycket för ikväll och hoppas att ni har fått några nyheter och lite vägledning i ert fotbollsarbete. Och lycka till, ni gör ett kanonjobb. Tack för mig.